Nu så är det en annan person som är i fokus. Maria Forsblom, ser ni där? Och i fokus ikväll är ju såklart Robbie Bengtsson, Eurovision. Och du har träffat en person som har en central roll i så att det ska gå bra för Robin ikväll, Maria. Mycket central roll skulle jag vilja säga, Jesper. Det är Erik Segerstedt som körar bakom Robin. God morgon. God morgon. För det är fortfarande god morgon. Jag förstår att det var jättesent för er igår. Har du fått sova någonting? Jag har fått sova, men det är sent här varenda kväll. För att vi är på arenan väldigt länge. I och med att vi börjar föreställningen så sent. Liksom. Så är vi klara väldigt sent också. Hur är nerverna i svensklägret en dag som denna då? För min del, jag har knappt hunnit känna efter den. Jag har precis gått upp och bara... du vet. Ja. Så att för min del är det ganska lugnt. Men alltså, de kommer ju ofta väldigt nära inpå liksom, när man kör på dagen. Så här. För mig är det ganska lugnt i och med att jag har en så pass... Jag behöver inte synas och sådär. Jag ska bara sjunga mitt bästa. Liksom. Ja. Och vi hoppas att det går bra. Vi har faktiskt en video från finalen, den svenska finalen, då du körade bakom Robin också i Friends Arena. Du ser ut att ha väldigt roligt när du står där med Gabriel, den andra körkillen. Ja, precis. Vi stod där och det är så nice att ha sällskap. Här är jag ju själv bredvid scenen, men där hade jag sällskap med Gabriel Allaris, en bra kompis. Och sjukt kul, men det var precis efter Robin hade vunnit också. Så att, det var glädje, eufori. Ja. Men hur ser det ut under tävlingen då, när du ändå inte har vunnit? Är det lika mycket energi från dig också för att komma in verkligen i låten? Ja, det är det. Det skulle jag säga, absolut. Det är mycket, mycket roligare om man verkligen, verkligen går in i det. Och jag står där ungefär som om jag stod mitt på scenen inför allt folk liksom. För mig är det jätteviktigt att sjunga det med inlevelse. Och jag tar i väldigt mycket också. Det är en ganska krävande låt, speciellt refrängen. Så att, ja, nej men det skulle jag nog tro. Men ändå, vi känner ju dig som artisten Erik Segerstedt. Du har varit med i Melodifestivalen 2 gånger, slog igenom i Idol. Saknar du inte att stå där framme med Robin eller var solartist själv? Jo, jag saknar det jättemycket, men jag tycker ändå det är nästan najsare känslan att bara vara med och få vara med om den här karusellen, den här cirkusen som det är. Och slippa pressen, slippa göra intervjuer. Ja, sitter vi här. Hej, hej. Exakt. Det här är faktiskt en av de enda intervjuerna jag har gjort. Och sådär, slippa allt det och bara bidra med min sång och sådär. Det är sjukt kul alltså. Och jättehärligt. Kan man lära sig någonting av det också och se det lite bakifrån? Ja, nej, men det tror jag absolut. Men framförallt, det är liksom lite back to basics. Jag har ju alltid hållit på med musik nästan hela mitt liv. Så att innan jag blev en artist, eller vad man ska säga, så höll jag ju på med sånt här också. Och jobbade bakom och spelade piano och sjöng och sådär. Så att det är en roll som jag är ganska van vid. Men det är klart att så här, när man tittar på Robin och när de står på scen så blir man ju... Jag vill ju tillbaka in där liksom. Ja. Kommer du göra det? Kommer du satsa på en solokarriär igen? Jo, men det hoppas jag absolut. Sådär. Jag skriver musik och jag finns hela tiden där bakom. Men jag känner ingen direkt stress att komma fram. Mm. Utan när det finns något bra så kommer man få höra det, hoppas jag. Vad bra. Vi pratade med Måns Zelmerlöw tidigare. Han tror att Bulgarien kommer vinna. Robin har tidigare sagt att han tror att han kommer femma. Var tror du att, jag säger ändå, ni hamnar? Etta. Ja. Såklart. Ja. Nej, jag tror ärligt talat att vi har bra. Jag tror faktiskt vi har chans. För vi har ett nummer som sticker ut rätt mycket i årets tävling. Alltså det är inte så många såna här nummer med så mycket fart, energi. Det är ett väldigt snyggt nummer och fartfylld låt. Det finns inte så många av den, så många låtar och just den karaktären. Så att, jag hoppas att du har rätt. Ja, det gör jag. Tack så mycket för den här stunden och varmt lycka till ikväll. Tack. Jesper, ikväll får vi veta ifall Robin och Erik vinner.